Jag heter Jenny Valdén och jag jobbar som krögare på restaurang Närmö här i Malmö. Så lagar jag också mat på TV4 och skriver kokböcker. Jag har valt att vara med i Women in Red för jag tycker att det är för en god sak. Och självklart att jag skulle ställa upp på detta. Jag blev jätteglad när jag fick frågan att vara med i det här, så det kändes helt självklart att vara med. Jag kommer att hålla ett föredrag där jag kommer prata lite om min egen historia, om hur det blev att jag var marknadschef till att bli en krögare och en tv-kock. Men jag kommer också såklart dela med mig av min personliga resa på vägen dit. Jag minns själv när jag kom till Sverige när jag var 6 år gammal att jag var förbluffad över att det var så många som gick och nös på stan. För att i Korea så ser man maten inte bara som någonting som ska vara gott att äta utan även som någonting som faktiskt är som en del av ens medicin varje dag. För man ser alltid vilka hälsoeffekter olika maträtter har och så äter man dem när man behöver dem. Kom till Women in Red och bli inspirerad av min matfilosofi men också för att träffa mig såklart. Jag kommer finnas i montern både innan och i pausen där jag kommer att signera mina kokböcker. Så jag hoppas vi ses där.